Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massor utav grejer ifrån märket Shiglam, som är Sheins eller Sheins egna sminkmärke. Jag började spela in den här videon i morse i inspelande stund och jag fick besök mitt i alltihop, så jag var tvungen att liksom avbryta allting. Men jag ska låtsas, jag hann inte komma långt, jag hann att filma i typ 10 minuter. Så jag tänker bara låtsas att jag inte har gjort det, men jag har liksom nuddat ögonskuggorna lite och så. Men, vi kör ändå och låtsas som att jag inte varit här. Det första vi ska testa är Shiglam's Ready Set Primer. Och det här är alltså en genomskinlig ögonskuggsbas. Om ni undrar vad det är som låter, så måste jag öppet, för det är så vansinnigt varmt här inne. I'm super sorry om det låter. Men det här är en helt genomskinlig ögonskuggsbas. Det är inte min typ av favorit ögonskuggsbas, men det kändes faktiskt bra när jag väl applicerade den. Jag tror att en sån här typ av ögonskuggsbas är jättebra som första ögonskuggsbas, men om man vill hålla på med mer avancerade ögonsminkningar, då kanske man vill, jag vet inte, ha något lite bättre grip. Inte heller super nice om man är väldigt torr, en sån här typ av primer tycker jag. Men som ni ser är den helt ja, gud, jag vet inte ens vad det heter. Så ser ni att den är helt genomskinlig. Jag ska ha någon typ av pensel här bara och jobba in den, se till att den verkligen är överallt och att den inte ligger uppe på huden för mycket. För en sån här typ av primer ska man liksom jobba ner ordentligt i huden, så att den verkligen inte ligger uppe på, för då kommer det bara att lämna som små klumpar. Då kommer det liksom lägga sig, ja men i små ränder så fort det börjar blinka liksom. Sen kan man också, om man vill, ta, jag har blött den här till senare, jag kan ju prata om det nu när jag ändå har det. Jag har köpt ett 5-pack sponges ifrån Sheen, och jag var blött den här inne nu. Den är faktiskt riktigt mjuk, den är inte riktigt lika mjuk som typ en beauty blender och så, men den är ändå väldigt väldigt mjuk. Jag är väldigt imponerad. Det ska bli kul att se hur mycket foundation som den suger åt sig sedan. Men jag tänkte att det var lika bra att jag direkt gick och blötte den. Nu ska vi se då, eftersom jag började tidigare då, då började jag applicera den blåa och den gröna. Och jag tror att jag gör samma sak en gång till, för att jag har lite andra saker att testa slash prata om när det kommer till ögonsminket. De här pratade jag då om tidigare, men jag har inte hunnit använda dem. I de här så är det Jelly Glitters, och jag köpte de här i två färger, Icy och Peacock. Ska vi se här. Och det här är alltså det finaste, kolla här. Det är som en gel, glittergel. Och den här är helt galet fin, jag måste typ använda en av de här. Och den andra färgen heter Icy då, som är en typ iridescent, lite större glitterkorn-ish. Men det är ju då givetvis inte allt, kan ni tänka, det finns mer. Jag har också det här tvåpacket med ögonskugga. Det här är flytande ögonskugga, och jag hann så långt som att swatcha dem innan, så jag tänker att vi gör det en gång till idag. Jag har såna här sen tidigare, jag har två stycken mer neutrala pack. Det här är ett lil, det här lila packet. De ser alltså ut så här, de är skitfina. Jag tänker att jag swatchar dem här. Jag hoppas att jag la tillbaka dem nu i rätt förpackning, för jag ville visa er hur de såg ut. Men jag ska swatcha alla här bredvid, men de här är så himla billiga och löjligt fina. De här tre, eller de här sex som jag köpt, de här två packen, de är mer skimmer, flytande skuggor, medan de gamla jag har är mer glitter, typ mer chunky. Det var tre stycken, kolla vad fina. Men de här, men de gamla jag har då är alltså mer typ glitterkorn. Om ni har, de ser ut så här. Om ni har testat Stilas Glitter and Glow någon gång, så har de liksom en textur. Det här blir verkligen som en skugga. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra för look. Den här är så fin. De här två sista gröna, det är en emerald green och en typ mer olivgrön. Alltså I live for them. Låt oss se. Kolla. Look at them swatches. Här är inte riktigt allihopa nu, jag får nog inte upp alla. Men alltså swatchesarna är amazeballs. Alltså verkligen så fina. Så någonting ska vi göra med dem, men det är typ mer prio på de här känner jag. Because I'm very excited about them. Men jag tror att jag börjar som jag planerade i förra looken. Jag glömmer alltid bort att det inte är någon spegel i den här. Men det här är en platt men ändå fluffig pensel ifrån Flair. Det är deras 305. Sen ska jag ha en spegel här. Och den kommer jag packa på mitt lock. Jag tänker att jag ska försöka som sagt göra någon typ av
där jag får med nästan allihopa utav de här. Det här är en skimrig skugga och den är så himla fin. På den här basen också, ögonskuggsbasen, så är den här helt magisk. Det är verkligen en fin bas för skimriga skuggor. Jag drar inte upp den alldeles för långt för att jag vill få plats med både den gröna. Eller ska jag ha rosa längst upp kanske? Jag blev lite osäker nu, men det här är i alla fall lockskuggan då. Och sen ser jag också till att jag börjar blända den här lite uppåt så att det är lite lättare för nästa skugga att greppa tag. Eftersom det är två stycken olika formlass, alltså en matt och en skimrig, så måste man underlätta så mycket man kan för att skuggorna ska jobba så bra ihop. Jag tror också att jag tar en stor fluffig pensel, det här är ifrån Morphe, deras 519, och bländar den här lite grann på egen hand utan någon extra skugga innan jag går in med nästa färg. Jag kan ju då redan säga att den gröna och den gula som jag hann att använda lite grann innan då, innan det plingade på dörren, jättefina, bländade jättefint, men jag tror faktiskt att jag ska gå åt annat håll. Jag tror att jag tar den här lila och sedan Sugar Rush. Jag går till Jelly och sen Sugar Rush och bländar uppåt, och det gör jag ju återigen bara med fluffiga penslar uppåt. Jag börjar med Flares till, vad kan det vara, det är lite avskapt, 301 kanske. Och den här Jelly då, och blandar lite grann över. Holy shit, vad mycket ögonskugga det blev. Jag går in med mer. Det här är de här flytande skuggorna då. I Story Unfolds heter den här färgen. Som är en ljusare typ lila. Jag tar ut den lite på handen. Sen tror jag att jag tar mitt finger faktiskt. I take finger. I put on eye. Okej, det blev typ ingen skillnad. Jag tror att de där skuggorna gör sig bättre. Alltså den här är så färgstark, förstår ni, den här blåa liksom. Jag tycker att den här mest lyfter den blåa. I don't think that it's going to work. Det blir liksom inte så bra. Jag ska ta lite ny blå skugga och bara, så att det inte försvinner någonting. Jag kanske får testa de där skimmerskuggorna liksom på sin egen hand. För de är jättefina, men kanske inte till något som är så här färgstark från början. Däremot vill jag gärna använda någon av de här. Men den gröna tänker jag kanske inte riktigt passa till det här. Eller så gör det det. Ska se vad som händer. Oh. My god. Oh. My god, vad fin. Jag ska swatcha lite ifrån Icy också. Jag vet inte ens vad jag ska känna. Nu ska vi se naglarna. Åh, oh, det är mycket stor reflex. Vi tar den. Nu ska vi se här. Jag tar upp lite med nageln här på mitt finger. Gud, hur ska jag få på det här på ögonen? Kommer det här fästa ens? Jag trycker bara. Yes! Man får vara lite försiktig tror jag. Så att man inte liksom lyfter för mycket av ögonskuggan, men kolla. Okej! Jag tror att jag kanske ska ha en pensel. Jag tänker att det kanske släpper ifrån sig lite mer, jag vet inte. Jag plockar upp lite. Jo då, med pensel, en fluffig pensel. Det var the way to go. Alltså det är små stjärnor och små månar. Jag tror inte ni ser det, men jag ser det när jag är riktigt nära. Det är som små stjärnor och små månar. I love it. Det är kanske ingenting man har. Jo, det kanske man har visst. Det är kanske ingenting som jag brukar ha till vardags. But I love it. Men det blir jättefint. Åh. Alltså det är jättefint, ärligt talat, jag fattar att det här inte kommer vara någonting för alla. Jag går in med penseln med lite blått bara. Och mjukar upp kanterna bara. Men alltså, for special occasions, these look really cool. Alltså verkligen så himla coola. Jag tror att det här blir jättekult med lite utav, vad heter det, fransarna lite. Och, har jag någon mer eller ögonprodukt? Som att det inte var tillräckligt eller så. Jo, just det. Jag har de här. Jag har ögonbryspennor. Jag tror jag måste ta bort det här glittret först. Annars kommer jag väl kanske ha glitter överallt. Men jag har ögonskuggspennor. Och jag har faktiskt haft brynen på mig hela dagen. Utan att ha någonting i. Men det här är chocolate och espresso köpte jag tydligen. Jag tror bara att jag köpte en. Men det kommer hem två. Jag tror att jag testar den här. Oh! Så här ser den ut. Det är... Ah, det är bryngelé i ena. Och en penna i den andra. Let's go. Då vill jag verkligen säga att jag tror att jag har lite bryngelé kvar i mina bryn. Jag har dock återapplicerat. Gud, den här pennan var så pigmenterad. Jag har dock återapplicerat SPF över brynen hela dagen. Så det kanske inte är så mycket kvar. Gud, den här pennan är så pigmenterad. Det är inte alltid någonting bra vill jag säga.
då blir det väldigt lätt sträckigt, men looks pretty nice. Färgen är perfekt på mig. Jag har ju inga färgade bryn, ingenting just nu, utan det här är mina som de är. I think I like it. Nu slängde jag iväg korken. Tar vi upp en annan livstid, hörni. Det är inte läge. Nu ska vi se lite bryngelé också där. Oj, vad mörk bryngelén var. Jag misstänkte detta. Det här var liksom en stroke och de är väldigt mörka. Men brynpennan var väldigt bra i färgen. Det här bryngelén dock har jag svårt att se mig själv använda, för att jag brukar inte vilja ha så här mörka bryn efter den. Men hej, det ser bra ut. Det gör det faktiskt. Jag får gå på jakt efter den här korken. När jag är färdig, men alltså, this looks really cool. Jag köpte 2 pack fransar. Jag köpte, nu ska vi se här. Ja. Jag köpte 2 pack, de här är alldeles åt helvete för stora. De kommer jag inte använda. De här ser ganska bra ut. Så jag sätter på mig ett par såna här off cam och ser hur de ser ut innan vi fortsätter med basen. Så, alltså fransarna i sig är väldigt fina, men de var ganska svåra att applicera måste jag säga. Alltså de var ganska så här, de var lite snurrade i bandet, och det tycker jag är ganska vanligt på ganska billiga fransar, att de kan vara lite svårare att applicera. Det som jag också vill säga är att det här glittret är skitfint, men det sticker lite grann. Om jag gör så här liksom, så att det verkligen klungar ihop, då gör det lite ont, eller det känns liksom. Så det är kanske inte jättebekvämt att ha på ögonen på det sättet hela tiden. Men det är onekligen rätt fint. Det måste man säga. Nu ska vi köra vidare med ansiktet. Först har jag någonting som jag tänkte att jag skulle använda lite på kroppen. Och också som primer tänkte jag. Det här är She Glam's Sunkissed Body Highlighter. Look at that. Alltså den ser amazing ut. Den är ju gjord för kroppen. Det vill jag verkligen säga. Så den är inte gjord för ansiktet. Men jag har ju inte så jättemycket. Nu ska vi se här. Om pumpen inte är gjorda. Det var en sån här, den har bara inte kommit igång tror jag. Nej men det är ju en kroppshighlighter liksom. Men gud. Åh, trött i armen. Nej, jag orkar inte. Inget tålamod idag. Jag tar ut lite här. Så ska vi se. Den är fett snygg, den glasflaskade pumpen. Det står She Glam på. Alltså den här är så himla fin, den är så lätt. Och väldigt, väldigt skimrig. Vet ni vad, den här är väldigt... Åh, gud vad gott det luktade. Den här är väldigt oljig, jag tror inte jag kan ha den här i ansiktet. Jag sprider ut det här över hela armen. Så ska ni få se. Det är som en torr olja i konsistensen. Så jag tror inte att den här kommer kladda av sig. Men kolla, jag hoppas att ni ser. Alltså den är jättefin. Jag ska jämföra den här med min Fenty Beauty. Akta min bränna här. Det är min Fenty Beauty kräm. Men alltså den är otroligt glittrig. Jag hoppas att ni ser, men det är inte säkert. Jättefin. Jag tar väl lite på den här sidan också då, så att vi... Men kom igen, så att jag in matchar. Annars går jag någonstans sen och så tänker de, vad i helvete har hon gjort på ena armen? Men jättelätt då att dela ut, och väldigt som en torrolja typ. Jag kan tänka mig att den är... oj, vad glittrig. Holy smokes. Jag kan tänka mig att den är... Jag vet inte vad jag skulle säga, jag är så chockad över glittret. Det är mycket glitter, so you have to like that. Men jag tror att det skulle vara nice på typ ben och så. Det luktar jättegott, lite såhär coconuttigt och vaniljigt, som man kanske är van vid. Då skippar vi den som primer kände jag. Den är nog lite för glittrig, jag får inte bort den här. Det här sitter här nu. Fuck, ah, ja, spelar ingen roll. Jag har ingen foundation ifrån Shein. Jag har gjort en sån här video tidigare på min YouTube-kanal. Och jag har testat alla nya foundations, jag kunde i alla fall inte hitta någon när jag beställde. Det tar ju lite tid för en Shein att komma. Så jag tar bara en som jag har här. Senaste nu så har jag använt Rebecca Stellas väldigt mycket. Så den tänker jag att vi börjar bara med att applicera. Och då applicerar jag concealern också. Och det gör jag med svampen, så ska jag återkomma vad jag tyckte. Okej, så svampen suger upp väldigt mycket produkt. Jag tror att ni ser, om jag gör så här så kommer det liksom ut otroliga mängder. Den är också ganska hård, alltså den bländar ut saker. Och har man inga andra liksom found, alltså om man inte har råd med en annan så kan man absolut köpa det här. För det här röret med 5 stycken kostade typ ingenting. Men med det sagt, jag tror inte att det här kommer bli en ny favorit hos mig. Den är ganska hård.
Den är liksom, den har inte så mycket bounce i sig. Och den suger ut väldigt mycket produkt, vilket jag inte faktiskt tycker så mycket om. Jag har mer krämprodukter. Det här är She Glam Stereo Face 6. Det här är en cream kontorpalett, tror jag. Om jag missminner mig, som sagt, det tar några veckor för kinprodukterna att komma. Jag hinner ju glömma. Oj, yes. There was some. Så, jag tar en platt pensel här. Det här är light tan. Okej. Som jag tror att jag får använda. Ja då, den är nog bra. Väldigt pigmenterad ser den ut att vara. Och sen tar jag min hårda beauty blender. Lätt att blända ändå. Påminner mig ändå ganska mycket om Anastasia Beverly Hills kit. Och det är ingen tvärfavorit faktiskt, men jag tror inte ens att den görs längre. Den är så hård. Men fin färg, den ljusaste blir det då för mig. Och mörkare kan inte jag använda, det kan jag säga direkt. That's never gonna happen. But it looks pretty nice. I must say. Lite grann på näsan tycker jag om att ha. Inte som en kontor utan mer för att jag inte ska se så platt ut där. När man har bronzer över allt annat och så blir man jätteplatt vid näsområdet. Det blir inte alltid så bra tycker jag. Blend. Alltså den här är så hård. Den är så hård. Det känns som att jag slår mig själv i huvudet med en tennisboll. Ju mer man använder den också så märker man det. Och den bländar inte ut sån här produkt så jättebra. Så jag tror att ni kan skippa beautyblenden faktiskt. It's not really doing anything. Jag hade kunnat använda en torr beautyblender minst lika bra som den här. Den bländar liksom inte ut allting så himla bra. Och framförallt inte så himla fort. Men creamkontoren tror jag inte det är någon fel på, utan jag tror att det är svampen som jag inte tycker om. Så att jag hade använt en pensel istället, så tror jag att jag hade tyckt om den här ganska mycket faktiskt. It's really nice. Jag gillar färgen på den här, och den här var inte alls dyr. Det är ju ingenting av det här, så det blir ju onekligen ganska bra. Jag behöver inte highlighta någonting, men jag ska ta... Nej, rouge-screen har jag redan. Men jag kan gissa att formulan är likadan på det mesta. Den här hade jag kunnat använda banana-shaden. Men jag har ju redan highlightat färdigt mitt ansikte, so it doesn't matter. Jag har dock den här. Det här är Color Bloom Liquid Blush ifrån She Glam. Och jag har valt den här färgen Risky Business. Åh! Oh, kolla, den är så fin verkligen. Ska man bara... Åh! Oh, nej men! Oj, vad mycket jag tog nu! Det där är alldeles för mycket. Nej men titta! Oh my god, den blandar ut så fint! Jag ska bara ta andra sidan så kan den suga upp lite. Nej men alltså den här. Wow. Jag hatar svampen. Ju mer jag använder den så får jag panik. Men den här färgen. Hallå, cream blush. Jag måste ju givetvis ta lika mycket. My god. Fördelen med en beautyblender för krämprodukter är att den suger upp överflödig produkt, och det gör ju inte en pensel på samma sätt. Jag önskar att jag hade blött en vanlig beautyblender också. Men jag hade som förhoppning. Men alltså den här blushet var bäst hittills. Förutom kanske det här glittret då. Wow, I really like that. That is really pretty. Super, super fin hörni. Den här var bäst hittills. Det här är alltså She Glam's Color Bloom Liquid Blush. Och jag älskade applikatorn. Den är jättegullig. Den här vill jag köpa fler färger. Gud, jag vet inte vart jag är nu. Nu är det dags för highlighter tror jag. Och där har jag en puder highlighter. Lite oruttig när jag köpte allt annat i kräm. Men jag tänker att jag gör det lite. Lite sisådär. Och vanligtvis så hade jag tagit min beautyblender och doppat i den här trots att det är ett puder. Den ser fin ut. Oh, den ser beaming ut. Men beautyblendern är så dålig så jag gör inte det. Utan jag tar min Anastasia nummer no, eller A23 tror jag den heter. Här är pensen i alla fall.
Oj, vilken fin lyster. Oh yes. Kolla. Alltså min hud ser så frisk ut. Hade jag bara haft en bra beautyblender till den här, då hade det varit geni. Geni. Alltså den här är så fin. Okej, den blushet och highlighten. You are my favorites. And you will get to stay. Because I really like you. So, so super nice. Jag har också då en läppprodukt givetvis. Det här är She Glam Take a Hint Lip Tint. Och jag vet inte om det är ett läppglans, om det är ett läppstift. Lip Tint. Jag tror att det är som ett läppstift eller ett liquid lipstick. Och den är så ljus. Okej. Okay. Nej, jag tar tillbaka det. Jag tror att det är som en lipstain. Alltså att den kommer att stina mina läppar över tid. Det var en väldigt ljus färg jag valde. Det här är färgen Birthday Lips. Det var ju en fin färg. Jag tror att det här är en sån som kommer liksom att lämna kvar färg på mina egna läppar. Men den är väldigt lik mina egna läppar. Jag låter den sitta lite grann så får vi se. Annars kan man alltid, tror jag, ta... Det kanske jag ska göra. Jag tar lite av den här. Nu kan vi se. Ja! Ska bara ha en liten pensel. Det där tror jag på mycket, mycket mer. Så då var det bara de två ihop. Men superfina förpackningar verkligen. Det här tror jag är från samma typ av kollektion. Jag önskar att jag hade valt en mörkare färg på liptinten bara. Det tror jag hade gjort en mycket stor skillnad. Det sista jag ska göra innan jag gör klart mina ögon och pausar er en sekund är att jag har ett oil blotting powder. Och för er som inte vet så är ett oil blotting powder ett puder som... Den kommer i en liten case så här. So fancy, look at it. Ett litet blotting powder då som man kan ha med sig och pudra sig under dagen för att hålla oljor borta. Men det är en av mina absoluta favorittips att ha om man är torr. Att man går direkt in, jag som sätter så himla lite på ansiktet, att gå direkt in med ett blotting powder. Dubbelkolla så att det inte har satt sig någonstans. Oj, det här du. Det var väldigt, väldigt uppljusande kan jag säga. Men bara liksom precis där jag vill att det ska matta ner lite, lite grann. I mitt fall är det under ögonen. Ett, för att jag pillar väldigt mycket under ögonen. Eller liksom i mitten av mitt ansikte. Och sen är det oftast där som produkt lägger sig. Så jag vill bara ha ett tunt, tunt lager där. Väldigt, väldigt ljusande. Så här ser det ut. Det är i och för sig 101 Porcelain White. Så den ska väl vara extremt ljus. Men den satte saker väldigt bra. Och den kändes väldigt lätt och så. Så det kan nog också funka. Gud, jag är så himla glittrig hörni. Holy shit. Jag gör klart mina små ögon också. Eller underögon. Och så pratar vi om grejerna. Och där är jag färdig. Alltså det är ett helt... Det är ett ganska bra tag sedan som jag testade She Glam. Och det finns några riktigt, riktigt nice grejer. Jag tycker jättemycket om de här glittergelerna. Jag tror att jag kommer använda dem super mycket. Ögonskogspaletten är jättefin verkligen. Nu har jag ändå hunnit testa då de här två här nere. Blåa flera gånger och den gröna och den gula. Superfin också. Generellt finns det nog ingenting som jag tycker är dåligt. Ögonskuggsbasen har jag svårt att se mig själv använda på en daglig basis, men det kunde jag nästan gissa. Jag tycker inte om att testa nya ögonskuggsbaser för att jag har liksom hittat min ultimata favorit redan. Den här kommer jag inte använda mer. De här svamparna, de kommer jag att ge bort. Bara för att inte jag uppskattar dem så finns det säkert någon som gör det. Men... Alltså, jag tror att den här kommer jag använda riktigt mycket typ på benen och dekolletaget och så. För det gillar ju verkligen glittergrejen på kroppen. Så, jättekul tycker jag. Vilket var roligast i den här videon tycker ni? Har ni testat någonting inför en Shein? Är det någonting som ni vill göra? Eller Shein, vilket ni nu vill kalla det. Ha en jättebra dag nu. Tack för att du är här. Och sen så syns vi i min nästa video. Hejdå!